Hur stor substansmängd vatten kan bildas ur 0,12 mol syre? Viktiga som sagt reaktionsformen och substansmängden 0,12 mol syre kan jag skriva in under syret här. 0,12 mol. Sen tittar jag på reaktionsformen och ser ett syre bildar två stycken vatten. Så har jag 10 stycken syre så bildas det 20 stycken vatten. Och det betyder har jag 0,12 mol så bildas det dubbelt så mycket vatten, alltså 0,24 mol. Så svar. Substansmängden. Vatten. Som bildas. Är 0,24 mol.